Hej, Hans Westman här. Vi ska gå igenom ett program som heter Krita som alternativ till Photoshop så att ni har lite att välja på. Den är gratis och webbsidan har vi här på Google så att ni kan ta reda på hur ni själva kan hitta er fram till deras webbsida. Och jag klickar här och då ser ni att ni kommer till deras sida där man kan ladda ner Krita. Och den är avsatt för Windows, Linux, likaväl Mac. Så då har ni det som referens till att börja med och vi kan nu öppna Krita som jag har uppdaterat. Så nu har jag version 5. Men allting bör fungera i princip densamma som den tidigare. Så till att börja med, vi kan öppna en bild som vi ska använda som ett underlag. Och det är en video som Stefan Nilsson har gjort och gått igenom när det gäller att bryta ner Postnords webbsida. Så vi börjar med den. Om ni tittar på högersidan då ser ni att ni har en kolumn och då har man färg här uppe. Likaväl olika flik som man kan ändra på. Och den som vi kommer att jobba det mest på det är alltså den som är lager eller layers. Så just nu har vi första bilden som ligger längst ner som bakgrund. Och ikonen här till vänster som ni ser kan man antingen stänga av och sätta på själva bilden. För att lägga till en ny lager kan man trycka på plus-ikonen här. Då ser man att man har den upplagt. Och vi ska ta nu och även ta bort den genom att klicka på den här trashcan. Låt oss nu göra en ny lager en gång till. Och först måste jag nog göra som så att jag öppnar bilden en gång till eftersom att jag tog bort den första. Så vi tar den en gång till här. Och ny lager. Vad vi ska göra nu är att i den nya lager täcka den helt i en ny bakgrundsfärg som ska vara vit. Precis lika vit som den här bakgrunden som vi har på den här förebildssidan som vi ska jobba efter. Och man kan göra det på det viset att man kan först välja färgen. Ni ser här att jag har valt vit genom att lägga den här uppe på det viset. Man kan även till exempel ändra på färgen. Så. Men som sagt alltså, vit ska det vara så vi lägger den där och redigera. Och sen fyll med förgrundsfärg för att det är det som vi har valt här nu. Och nu ser man att den är vit. Och vad som ligger i bakgrunden är själva template image som vi ska använda. Man kan också göra så att man kan få den här att vara lite mer genomskinlig genom att justera procentmässigt genomskinligheten här. Och det är det som vi vill göra bara så att vi har någonting att kunna se men ändå alltså ha det här lager som vi ska jobba med. Så först vad vi vill göra är att ta reda på vart man kan lägga upp text. Och kolumn på vänstersidan har man också
ikon till olika verktyg. Och längst upp och sen lite grann till höger ser man text. Så nu är den aktiverat. Och ni kan se det här på högerkolumnen att det finns även här möjlighet att kunna komma åt detta på olika sätt. Men låt oss först lägga upp texten så att man ska börja med att hålla ner vänstermusknappen, dra i den och då vad som händer är ett nytt fönster dyker upp där man kan skriva ut texten. Och ni ser precis här att man har den här utrymme som går att jobba med och vi ska skriva en postnord. P-O-S-T-N-O-R-D och sen spara. Och då på så vis bör man kunna se texten här i. Och ni ser här nu om man kommer upp på det här viset då att jag ska zooma in längst ner till höger kan man göra på det här viset. Jag ska stänga först. Dra upp den så. Använder man sig av mellanmusknappen kan man dra sig runt på olika ställen. Och ni ser här att jag har själva texten som är ganska liten just nu här. Så för att återkomma till att kunna bearbeta texten kan man göra det på ett par olika sätt. Om vi tittar först här vad som hände efter att man hade stängt den. Den gick över ifrån T till formväljarverktyg som innebär att man kan flytta den runt och så vidare. Men om man slår enter då får man upp återigen den här box. Och först måste vi välja texten och då kan man göra så att man kan bestämma storleken på typsnitt som man har valt. Då ser man att den har blivit större här. Och då spara. Då ser man nu här också att det påverkar själva texten som finns inuti. Jag ska ta och lägga den här upp lite närmare här uppe och jag vill ändra texten så att den är i ungefär samma färg som Postnord webbsidan. Så jag gör samma sak igen, att jag slår enter och sen välja själva texten en gång till och sen kan jag klicka på den här pil som går nedåt för att komma åt färgerna. Och då kan man använda en färg på det viset eller att man kan gå in och vara lite mera ska man säga lite mer kontroll över textfärgen som man ska ha här. Och det är den som jag ska ha. Och spara. Och nu har jag den textfärgen som i princip jag vill ha. Men texten är fortfarande lite liten så att jag ska ta och få den att bli lite större. 36 kanske. Och sen spara. Och sen lite till kanske 48. Spara. Och då har jag den storleken som jag vill ha. Men jag vill också ändra på själva typsnitten. Och det kan man göra här. Man ser att man har många olika som man kan välja på. Och lättaste sättet att göra det är om man till exempel markerar den som man har. Och ni ser alltså att den här kursen blinkar nu. Och sen pil upp eller pil ner
kan man ganska snabbt se vilken typsnitt som man har att välja ifrån. Och jag ska ta någonting som är ganska nära, men det blir inte exakt. Jag tar den, tror jag. Det räcker med den. Och sen spara. Ni ser att det har förändrats där. Och sen stänger jag den. Näst vad jag vill göra är att jag ska få den att bli lite... jag ska skala ner den så att den är i samma storlek. Så då gör jag på det här viset att jag kan hålla ner shift. Och sen kan jag dra i den. Men innan jag kan göra det måste jag först i verktygen som finns i höger kolumn aktivera skala stilar. Så. Och nu kan jag göra det. Shift så att det blir i proportion. Och sen kan jag få den att se ungefär där den ska vara. Så då har jag den. Stäng och då har jag gjort klart med den. Okej. Om vi tar och får upp den här färgen att vara till 100%, då kan man se hur den ligger till. Och som sagt, de två saker är viktiga att man ska kunna göra. Delvis att förstå hur man får upp den här fönsterbearbetaren, ändra på typsnitt, färgen, likaväl storleken på texten. Så det var den första. Nästa som vi ska göra är att vi ska se hur man kan lägga in de här olika formerna som man har här. Delvis har vi en halvcirkel och sen har vi den här utrymme där vi har en bild som är inlagt. Och vi ska fixa till det på det här viset. Ni ser på vänstersidan att det är ett antal markeringsverktyg som man har att jobba med. Och jag ska ta först den som är i Lips markeringsverktyget. Och jag ska lägga till den på det här viset så att det är ungefär samma storlek där. Och näst ska jag lägga till en ny lager här. Och på så vis kan jag börja att få upp nya bildelement som ska kombineras i lager. För att flytta den här markeringen finns det ett verktyg som ligger ju precis här. Transformera ett lager eller markera. Så om jag aktiverar den, då kan jag i princip flytta den här markeringen. Så. Och sen kan jag också förstora den lika väl. Det ska vi göra här med shift. Och då ser man där. Och sen plocka över den så. Och sen enter. Så nu har jag den markerat och vi ska fylla den nu med den här färgen som man har här. Så jag ska ändra på den färg som man har som förgrund. Som är nu blå. Och då kan man göra som så. Jag ska stänga av bakgrunden så att ni ser vad som händer här nu när jag gör på det här viset. Att jag ska ta redigera och sen återigen fyll med förgrundsfärgen. Så nu har jag den blåa färgen som jag vill ha där. Näst ska vi göra
så att vi ska skapa det utrymmet som begränsar hur mycket av bilden som man ser. Och jag tar verktyget igen, men innan jag gör det vill jag skapa en ny lager. Och jag ska visa varför det är så. Om jag gör så, då flyttas det hela och det är inte det som jag är intresserad av att göra. Så vi gör ett nytt lager. Och sen kan jag nu flytta den här så att det ligger här borta nu. Och den är ungefär så. Och sen enter. Näst ska jag gå ner till rektangelmarkeringsverktyget och jag ska lägga till den till vad som har gjorts här. Så att nu shift för att vi ska lägga till. Och sen så, då ser ni att vi har alltid det här utrymmet. Men innan vi går vidare ska vi plocka in en ny bild. Arkiv, öppna och då tar jag en ny bild här. Och det innebär att det blir en helt ny bild som vi ska jobba med. Och jag ska markera den här med Ctrl A. Och sen Ctrl C. Tillbaks till det andra. Och vad som kommer att hända här nu är att vi ska få in en ny bild som vi ska markera. Så Ctrl V. Och vad vi ska göra nu är att vi ska ta och få den här bilden att bli mindre. Men innan vi gör det då ska vi ta och plocka bort den här markering. Vi kanske måste göra om den, men vi ska se här nu. Det blir Ctrl-Shift-A för att få bort den. Och nu ska vi gå till den här transformation-markering en gång till och klicka på den och få den här bilden att förminskas. Som ni ser att den har gjorts nu. Och vi ska flytta den ner. Så här. Och sen ska jag dra upp den lite mer. Så. Shift. Så att det blir i proportion. Ungefär så. Och sen vill jag ha den ungefär så. Så då gäller det att markera den här och maska ut den så att vi kan gömma den en gång till och sen går vi igenom samma process igen. Vi kan göra det ganska snabbt denna gång. Så jag lägger upp den så. Då ska jag lägga till en ny lager så att jag inte stör vad som ligger här under just nu. Och då kan jag flytta den över och ner. Och sen tar vi rektangel shift för att vi ska lägga till. Så, på ett ungefär. Och nu kan vi gå tillbaks till själva bilden som vi hade lagt till. Ctrl C för att kopiera. Och sen Ctrl V att klistra in. Och då kan vi plocka bort den här bilden, eller gömma den rättare sagt. Så. Och sen får vi se själva Postnord längst upp här. Och sen kommer vi att se själva bilden när vi lägger den här bakgrund som är i vit.
Så det är i princip alltså de två viktigaste saker som jag tycker att du ska behöva veta i de uppgifterna som du ska göra. Och vi kan avsluta det här genom att först spara som. Och som ni ser här också, det finns möjlighet att välja många olika bildformat. JPEG ska jag ta här och jag ska ta mockup version 2. Eftersom att det är andra filmen som jag har gjort här nu. Spara. Och sen får vi gå in och kolla och se hur det ser ut. Där har vi den. Hoppas att hjälper er. Krita är ett jättebra program att jobba med och gör i princip det mesta av vad du skulle kunna åstadkomma med Photoshop, och som sagt utan att det behöver kosta någonting, eller att du kan lägga till de pengar som du tycker att du kan på grund av ekonomin och stödja utveckling av det här.